Aldrig förr har det funnits så lite is i Arktis som den gångna sommaren. Idag samlas miljöministrarna från alla de arktiska länderna i Jukkasjärvi för att diskutera hur man ska minska effekterna. Ja, Sverige har just nu ordförandeposten och Sveriges miljöminister Lena Ek är redan på plats, tror vi i alla fall. God morgon, Lena Ek. Jag är i alla fall i Kiruna. Kiruna. Du, hur har intresset... Ja, vi börjar här och sen har vi Jukkasjärvi framåt eftermiddagen. Mm. Hur har intresset för att mötas kring Arktis stora förändringar varit bland dina kollegor? Ja, vi har ju jobbat otroligt hårt under det svenska ordförandeskapet för att få alla att komma till det här mötet. Och nu är faktiskt alla länderna här, Ryssland, USA, Kanada, de nordiska länderna. Så bara det känns ett väldigt stort steg framåt faktiskt. Mm. Du, isbjörnen och den biologiska mångfalden hotas och isutbredningen minskar för varje år. Under isen finns det också olja och gas. Vilken är den viktigaste frågan på det här mötet? Ja, det, alltså jag har jobbat med arktiska frågor ganska länge och förstod hur liksom alla miljöproblem samlas och blir värre i Arktis. Vi hittar ju flamskyddsmedel i isbjörnsungar, bara för att ta ett kemikalieexempel, och det är ganska hemskt. Jag tror att det allra viktigaste först är att få alla att se en vetenskaplig grund. Svenska ordförandeskapet, vi har ju beställt och plockat fram väldigt mycket forskningsunderlag om resiliensen i Arktis till exempel, alltså motståndskraften. Och kunskap är ju alltid steg ett. Så det är det vi fyller på med. Och sen ska vi jobba nu då med både biodiversitetsfrågan. Vi ska försöka ta ett steg framåt när det gäller ekosystembaserad förvaltning av hela området. Mm. Och kortlivade klimatgaser som är en del av klimatfrågan. Och där vi hoppas att vi ska kunna också ta ett par steg framåt när det gäller sot och partiklar och sånt som snabbsmälter isarna på Arktis. Så det här är ett väldigt viktigt möte, men det är fruktansvärt svårt. Mm. Du, Anders sa inledningsvis här att det aldrig har varit en så liten isutbredning som det var just den här sommaren. Men då öppnar sig naturligtvis också möjligheter för att använda vattnet för transporter. Hur ser du på riskerna med det? Ja, det är ju enorma risker. Det är svårnavigerat, det är en väldigt känslig miljö och det är långt till normala kontroller, räddningsfaciliteter och så. Så att utrikesministrarna förhandlar ju en internationell överenskommelse runt förebyggande av skador och sån här aktivitet. Men också att man ska kunna hjälpas åt ifall det skulle olyckligtvis hända. Jag hoppas att det ska gå bra. Det pågår ju förhandlingarna fortfarande inför utrikesministernas möte i maj. Mm. Men alltså, hoppet kan man ju inte bara leva på. Vad är det ni måste komma överens om? Ja, för miljöministrarnas del så vill vi ju ge en rejäl kunskapsbas och ett slutdokument som kan trycka in miljöfrågorna ordentligt i utrikesministrarnas förhandlingar. Mm. Vi har också Tom Arnbom, du hänger kvar där, Lena Ek. Tom Arnbom i studion som är Arktisansvarig på Världsnaturfonden. Välkommen hit. Tackar. Du har varit där hur många gånger då? Det vet jag faktiskt inte, men det är väldigt många gånger i alla fall. Vad är, vilka förändringar är de viktigaste som du har kunnat se under dina år? Jag har över 40 års erfarenhet från Arktis och det är mest rätt för det att havsisen försvinner nu. Och man har liksom... Forskare har lagt upp ett liksom, förslag vad kommer att hända, värsta scenarier, men det går fortare än det. Så det egentligen forskarna har sagt ska hända i framtiden, det har redan skett. Så framtiden är här. Det är det som är hemska. Och det vi pratar om ska hända, det sker nu. En halv miljon gröna sälar dör varje år. De drunknar för gröna isarna försvinner. Men om du har varit där för 40 år som var ditt första besök, så rent visuellt, vilka förändringar kan du se? Ja, men det man ser är att isarna är inte kvar. Ja, men där isbjörnen lever på den här havsisarna, de finns inte där längre på många ställen. Mm. De fryser inte till längre. Det här går fort. Ja, men det är en yta som 7 gånger Sveriges yta som försvann i somras. Mycket mer än vad det brukar vara normalt. Så det är enorma områden. Och här lever massa djur som är beroende av det här. Ja, just isbjörnen är väl nästan symbolisk, alltså, som man känner. Om isbjörnen försvinner då, liksom. Hur nära en isbjörn har du varit? Par meter som den närmaste. Adrenalinet kan jag säga var ganska högt, men
Jag var ganska säker på det. Men jag måste säga det här ministermötet nu som är Kiruna och Jukkasjärvi. Det är väldigt viktigt för här kan man sätta framtidens förvaltning. Hur man ska sköta för Arktis. Det är en ekosystembaserad förvaltning. Det är ett fint ord. Men då tar man in vad människan behöver, vad djuren behöver. Och det är jätteviktigt att miljöministrarna tar tag i det här nu. Och ger riktlinjer åt utrikesministrarna. För det här är en konflikt. Vad är det viktigaste de behöver komma överens om? Att hur man ska göra i framtiden. Hur ska vi sköta Arktis i framtiden? Mm. Vad är ditt svar på det då? Ja, ekosystembaserat förvaltning. När man tar tag i vad människan tycker, vad djuren behöver, så lägger man ihop det. Det är jätteviktigt för att kunna se vad klarar resurserna här uppe. För vi får ett helt nytt Arktis. Det kommer inte se ut som idag. Det måste vi vara medvetna om. Det är kört för Men när Arktis. Du hör Lena Ek definiera problematiken och vad man ska göra åt den, blir du optimistisk då eller? Det är ett steg, men det löser ju inte frågan. Men sot är jätteviktigt för det löser kortsiktigt. Vi minskar lite grann klimatförändringar, men det löser inte klimatförändringarna som är den stora boven. Vi måste ställa om våra energisystem från fossil till ny förnyelsebar. Mm. Men då handlar det inte bara om Arktis. Nej, det är helt, vi måste, för att rädda Arktis måste man ut ur Arktis, så här, jobba utanför. Men Lena Ek, du är fortfarande kvar hoppas jag. Så hur skilda intressen har ni minister som möts nu när det gäller Arktis och vad man ska vara rädd om och försvara? Det finns ju väldigt mycket olika uppfattningar och också olika ambitionsnivå. Men jag skulle vilja lägga till det som Tom säger, därför att det känns ju väldigt långt bort om man sitter någonstans i Sverige och pratar om Arktis. Men när vi var uppe där, de nordiska miljöministrarna på Svalbard i våras, så kan man se i snön med ögat precis i lagen. Om man bara tar en spade så ser man när de har bränt halm i Ryssland istället för att ploga ner halmen efter skörden. Det ligger som ett svart täcke ända uppe på Svalbard. Och det är klart att det direkt hjälper till att snabbsmälta isarna. Så att här måste vi ju försöka ha åtgärder och överenskommelser på plats, både i det korta perspektivet och det långa perspektivet. Och jag är precis av samma uppfattning att en ekosystembaserad förvaltning av hela Arktisområdet är det som gör att vi kan få de andra att ta tag i de här frågorna. Mm. Och det kräver en energiomställning ut i fossilsamhället. Det kräver att vi slutar använda kemikalier på det sätt som vi gör, att vi tittar på biodiversitet, att vi funderar över hur transporter ska ordnas. Alltså det är otroligt mycket stora samhällsingripande frågor som vi måste diskutera. Mm. Men Lena Ek, ja, ni som samlas där uppe nu, det är ju då länderna kring Arktis, men hur global är den här frågan? Ja, den är också global, men om inte vi som ligger närmast visar ansvar när det gäller Arktis så kan vi ju inte gärna begära att länder runt ekvatorn ska göra det. Eller längre söderut. Och dessutom så är det så, för många av de här medlemsländerna i Arktiska rådet så är det ju den egna befolkningen som står på den här isen som smälter bokstavligt. Tom Arnbom, du sa att det är redan kört för Arktis så som vi känner idag. Ja, men det är för att förändringarna går så fort nu och vi har liksom så mycket släppt ut i klimatförändringarna så det ligger kvar i fördröjningen. Så det kommer smälta bort det vi har idag. Det kommer bli ett annat Arktis. Vad kommer det att bli? Det kommer alltså bli mycket mindre is där. Det kommer bli nya arter. Vissa arter kommer vinna att vara där uppe, andra kommer försvinna. Vilka kommer försvinna? Isbjörnen kommer minska med 60-70%. Men den kommer att överleva. Den blir inte utrotad, för den kommer att överleva uppe vid Grönland och norra Kanada. För det kommer alltid finnas is. Mm. För det fryser till på vintern där uppe. Men andra arter kommer säkert försvinna nu. Men de som vinner är blåvalar och späckhuggare och annat som börjar nu komma in och ta över. Så det händer saker. Men det viktigaste är inte att bevara kanske arterna i sig. Det viktigaste är att ekologiska systemen funkar. För det är det som gör att människor kan leva här uppe. Mm. Så vi måste tänka nytt. Och det är det som är svårt. Att allt vad vi gjort för att bevara är att bevara det som finns. Nu ska vi bevara det som kommer. Det är nytänkande. Men har du en känsla av att när nu sitter de politiska topparna samlas för att prata om det här. Är de på banan i den riktningen som du säger nu? Eller jobbar man faktiskt med det som redan är kört? Jag tror att de är på banan fast de har inte insett allvaret. Mm. Fast det kommer de göra. Problemet är att miljöministern kan ju inte tala om för utrikesministern vad de ska göra. Mm. Det är politiskt problem här. Vad kan vi göra? Vi vanliga människor. Om vi tar upp det som Lena Ek tog upp om sot. Tänk igenom när det eldar. En sak. Kör mindre bil. Ät mindre kött. Det finns många så enkla saker. Effektivisera huset. Använd mindre energi. Som faktiskt spelar roll även för områden runt Arktis. Och för isbjörnen. Tack så mycket för att du var med. Och tack också till Lena Ek, miljöminister. Tack så mycket.